Denna söndagsfilm ska handla om politiska begrepp som populism och demokrati, höger och vänster. Den tar sin utgångspunkt i dels ett nyhetsinslag om Angela Merkel, dels en radiodebatt mellan Jimmy Åkesson och Lars Ohly. Så här lät det på TV4-nyheterna den 17 oktober. Den tyska förbundskanslern Angela Merkel att det multikulturella samhället har misslyckats. Det dödförklarades idag multikulti. Var der Ansatz zu sagen, jetzt machen wir hier mal multikulti und leben so nebeneinander her und freuen uns übereinander. Dieser Ansatz ist gescheitert. Absolut gescheitert. Och kritikerna menar nu att Merkel hänger sig åt populism och flörtar med väljare på yttersta högerkanten. En nyhet som denna kan alltså inte förmedlas i svensk TV utan att tittarna måste ledsagas rätt i sina slutsatser genom negativt laddade begrepp. Men vad lägger man här in i begreppet populism? Vad är skillnaden mellan en populist och en demokrat? Det sägs inte rent ut, men tydligen är det bara vissa folkmeningar som är respektabla. När folket tycker som makthavarna, då är det demokrati. När folket tycker annorlunda än makthavarna, då är det populism att kanalisera dessa folkliga åsikter. En definition av begreppet populism som jag har stött på är att man för fram åsikter som är populära men som inte går ihop. Man kan till exempel samtidigt kräva skattesänkningar och kostnadskrävande satsningar på olika områden. Men med den definitionen är det ju sjuklöverns företrädare som är de verkliga populisterna när de förnekar ekonomiska samband, när de inte vill kännas vid att kostnader för invandringen driver fram nödvändigheten av nedskärningar inom andra områden som vård, skola och omsorg. Det andra momentet i detta TV4-inslag blir särskilt intressant. Så här säger man. Men samtidigt visar nya forskarrön att högerextrema åsikter också finns förankrade i den tyska väljarkårens mittfåra. Då kan man ju undra, är dessa åsikter i själva verket så extrema? Vad är det som gör en åsikt extrem? Är det att den är udda, ovanlig och långt ifrån vad de flesta anser? Eller handlar det om dess innebörd i sak, att dess konsekvenser blir drastiska och samtidigt negativa? Här handlar det om att erkänna problem med fjärrinvandringen och en vilja att göra någonting åt dessa problem. Det vill makthavarna inte veta av. Därför använder man dessa negativa epitet. Någon information i sak ger ju inte epitetet extremism egentligen, annat än om makthavarna, att det har en ambition i en viss riktning. När det gäller höger och vänster så förknippas väl detta framförallt med fördelningsfrågor. En högerståndpunkt betonar att det ska löna sig att anstränga sig. En vänsterståndpunkt betonar behovet av utjämning och ökad jämlikhet. Allt sedan jag själv var aktiv i SSU på 1960-talet så har jag företrätt en vänsterståndpunkt. Även om jag inser att alla människor måste försöka bidra till att det finns någon välstånd att fördela. Det måste alltså finnas incitament att anstränga sig. Med massinvandringen vill man i en vänsterståndpunkt baka in ett obegränsat ansvarstagande för hela världen. En traditionell vänsterståndpunkt att vilja värna intressena för utsatta grupper av svenskar kan på så vis klassas som högerextrem. Över till Lars Ohly. Så här lät han på valnatten. Nu är det riktigt allvar, kamrater. Nu lever vi i ett land som har smittats av högervindarna från Europa. Som har fört in ett extremt högerparti med rasistiska värderingar i Sveriges riksdag. Och det gör att nu hårdnar kampen. För ingen tar fighten mot rasisterna mer än vi. Låt oss repetera budskapet i SDs valfilm. All politik handlar om prioriteringar. Nu har du ett val. Den 19 september kan du välja invandringsbroms före pensionsbroms. I radiodebatten med Ohly fick Jimmy Åkesson denna fråga om filmen. Filmen är ett exempel på en saklig och civiliserad debatt. Det är ett exempel på hur man på 30 sekunder påvisar en väldigt tydlig konflikt som finns mellan massinvandring och välfärd. Lars Ohly kommenterade. Lars Ohly, vad säger du om det invandringen kostar på Jimmy Åkesson? Det är här rasismen visar sig. Så Sverigedemokraterna har ingenting emot invandring från västerlänningar i vårt närområde. Men de tycker inte om människor från andra världsdelar. Står för en människosyn som är vidrig och som gör skillnad på människor.
Det är skillnad på invandring och invandring. Invandrare är ingen enhetlig grupp. Den invandring till Sverige som idag dominerar, den asyl- och anhöriginvandring från MENA-länderna i Afrika och Asien, där få uppger sin identitet, domineras av bidrags- och omsorgsinvandring. Invandring från andra västländer och andra europeiska länder utgör inte på samma sätt en kostnad i vare sig försörjningsåtagande, brottslighet eller trafikolyckor. Invandrare från andra västländer blir lättare integrerade och assimilerade med för mindre av problem. Detta är inte en åsikt, det är ett faktum. Problemet med Lars Ohly och hans så kallade vänsterparti är att det är politiskt korrekta. För PKI:er är kartan överordnad verkligheten. Vissa fakta är obehagliga och får inte erkännas. Det som ändå erkänner fakta utan skygglappar är onda människor, rasister. Det finns ytterligare en anledning att sätta stopp för vidare invandring från MENA-länderna. Jordens befolkning har på mindre än ett sekel ökat från 2 till 7 miljarder människor. Denna befolkningsexplosion pågår huvudsakligen i Afrika och Asien. Problemet med jordens överbefolkning kan inte lösas med migration. Men ställer inte samtidigt ändå att all politik handlar om prioriteringar och avsätter man pengar för att ta emot många invandrare så måste man avstå från något annat? Det där är ju en mytbildning kring kostnader och helt bortseende från intäkter som finns förknippade med att människor kommer hit. Här skulle jag i och för sig vilja råda Lars Ohly att göra ett besök på webbsidan vitbok.se. Men frågan är om det skulle hjälpa. Ohly har nog gjort sig immun mot fakta som inte är behagliga. Orättvisorna, de här sociala ojämlikheterna, de vill ni i Sverigedemokraterna lösa genom att slå mot några av dem som har det sämst. Istället för att slå uppåt så slår ni neråt. Vilka är det som tvingas betala för den förda invandringspolitiken? Jo, det är utsatta grupper av svenskar. Det är sjuka och gamla som drabbas av nedskärningar. Det är gamla, unga och kvinnor som drabbas av den växande brottsligheten. Det som har minst möjligheter att försvara sig. Det som har svårast att föra sin egen talan. Som jag ser det så står Vänsterpartiet inte till vänster, utan till höger. Sverigedemokraterna står till vänster om Vänsterpartiet. Lars Ohlys parti tillsammans med övriga partier inom sjuklövern är det som slår nedåt. Avslutningsvis, Lars Ohly förebrådde i radiodebatten Jimmy Åkesson för att ha hävdat att alla samhällsproblem beror på invandringen. Detta bevisade, menade högerpartiledaren, att SD är ett rasistiskt parti. Återigen är Lars Ohlys problem hans ovilja att se verkligheten. De flesta samhällsområden är kopplade till ekonomiska resurser. När invandringen kostar mångmiljardbelopp så tränger detta undan möjligheter till andra satsningar. På olika sätt tvingas de flesta av oss att betala.